Hej, Carolina Witt heter jag och jag jobbar på Studiefrämjandet Halland med ett projekt som heter Kulturfrämjandet. Kulturfrämjandet är ett projekt där vi har sökt medel från Allmänna arvsfonden och vi har sökt för 3 år och just nu så har vi hållit på ungefär 2,5. Så vi har nästan ett halvår kvar. Och vi jobbar med kultur i olika former för personer med någon form av funktionsvariation, funktionsnedsättning. Men vi gör en verksamhet som är öppen för alla. För vi vill främja ett inkluderande i samhället. Att man känner att man kan träffas vem man än är över samma intresse helt enkelt. Och den här filmen som ni snart kommer få se, den är någonting som våra deltagare har önskat att få göra. Så det är deras eget önskemål och de har arbetat fram den här filmen tillsammans under ganska lång tid, kanske ett halvår ungefär. Och jag är väldigt stolt över att kunna göra den här filmen tillsammans med allihopa. Så mycket nöje. Att lagar och ekonomi styr i vårt samhälle är inget nytt för oss. Vi som har en funktionsvariation kan uppleva att delta i samhället och att få hjälp kan vara som att trä en tråd genom ett nålsöga. Det är många saker som vissa av oss klarar av att göra utan att det kräver någon större ansträngning. Men för andra är det inte en självklarhet. En situation är inte likadan för alla. Vi är olika och gör olika saker. För att kunna bli jämställda medborgare. Det saknas i många fall kunskap om olika diagnoser, både bland allmänheten och beslutsfattare. Hur ska en handläggare som inte har förståelse för funktionsvariationer kunna förstå och ta ett vettigt beslut i frågor som rör våra liv? Vi i Kulturfrämjandet har med intervjuer, samtal, övningar och egna filmklipp försökt undersöka ord som delaktighet, hälsa, olikhet och jämlikhet. Är vi med funktionsvariation delaktiga i samhället på riktigt? Jag heter Amanda och jag är en sprallig person, glad. Jag har olika diagnoser på olika svårighetsgrader får jag väl säga. Och jag mår sådär på grund av att jag har smärtor i min kropp. Och det är ganska jobbigt att ha ont i magen och svåra smärtor som gör att jag kanske måste åka in och ut på sjukhus hela tiden. Jag heter ju Jonas Wiman. Om man säger jag är en omtyckt person som får massa människor att bli glada. Jag har ju som typ Down syndrom. Jag kan ibland känna mig lite yr när det är för mycket. Och jag har verkligen dålig med balans. Det är det som gör mycket som är svårt. Min stora intresse är ju, jag är ju som poddare. Podden är inför att vi heter Olke Bäst. Ja, jag heter Marcus och jag är 45 år. Om man frågar mig hur jag mår så vet jag inte riktigt vad jag ska svara. Men ja, man säger det som alla andra. Det är bra. Det är ju olika kombinationer då. Det är ju bland annat att jag har hjärtproblem. Och det är i ett underbart paket som man kan kalla det för som heter CAT-22. Och det är ju då hjärtat som påverkar hälsan och nedsatt funktion då. Som gör att man inte kan gå i skola och utbilda sig som normalt då. Och det gör också att det blir hälsoproblem. Jag har varit jättesjuk när jag har varit liten. Men det har repat sig nu när jag är äldre. Om man säger så, jag är inte lika mycket sjuk som jag var då. Ja, det är både halvtaskiga, dåliga skämt som jag gillar och tar humor helt enkelt. Det är min melodi och jag kommer från Göteborg så att det har alltid suttit i mitt DNA. Jag heter Charlotte Claesson och mina intressen är hästar, datorer,
underbart att vara med hästarna. Liksom. Det är tydlighet och struktur i stallet. Och det känns som att jag kan kommunicera med hästen bättre än vad jag kan kommunicera med människor. Jag fick diagnosen Aspergers syndrom när jag var 20 år. Det var 2005. Och då hette diagnosen så, men idag så säger man autismspektrumtillstånd. Och autism är en funktionsvariation som påverkar en sätt att tänka, vara och kommunicera med andra människor. Det är cirka 1% av befolkningen som har autism. Jag heter Matilda. Min passion i livet är att sjunga. Ja, jag tycker mycket om att vara kreativ. Jag skriver, jag ritar, jag syr en del. Och dessutom älskar jag djur. Eftersom djur aldrig, de lämnar dig aldrig. Du kan säga vad du vill och de lyssnar alltid på dig. Men och de dömer inte om du är annorlunda. De tycker om dig ändå. Jag har autism, även som Asperger. Och som Charlotte har berättat så betyder det delvis att jag inte är jättebra på det sociala. Det är svårt att beskriva sig själv, men jag heter Beata och jag gillar att vara kreativ. I framtiden vill jag skriva manus och göra film. Och göra filmer om sånt som om diagnoser och hur det är. Liksom. Vissa diagnoser har man knappt aldrig hört talas om och jag har sådana diagnoser. Jag har något som heter prosopagnosi och sen finns det en som heter topagnosi. Den ena är att man har jättesvårt att hitta i närmiljöer som kända miljöer. Som har en stor affär till exempel. Eller omgivningen där man bor. Så då har jag ju stöd och sånt med ledsagning och så. Så att jag kan lära mig hitta nya vägar och så. Och den andra är att jag inte känner igen folk om jag skulle träffa dem på stan till exempel. Jag känner inte. 34. Idag mår jag bra. Jag gillar att göra film och resa. Jag tycker om att cykla. Det känns som en frihet. Jag tycker om att promenera i stan och på stranden. Vissa grejer sätter sig på hjärnan och det är ju musiken då som... Jag kan mest, om du frågar mig, alla band, musiker, var de kommer ifrån, vilka årtal. Och jag kan höra på intro på cirka 5-10 sekunder vad låten heter. Jag tycker inte att min diagnos, liksom, den är bara i vägen. Den är störig, den är jobbig. Liksom för att jag vet själv att folk säger till mig att jag upprepar mig hela tiden. Och jag pratar mycket för mig själv. Och... Jag har hyperfokus. När jag... jobbar med någonting eller fokuserar på någonting så märker jag inget annat. Och jag har fått lära mig att man även har andra saker när man har Asperger. Och en av de sakerna jag har är så kallad hyperlexi. Som inte är så känt har jag fått veta. Dyslexi är ju känt att man har svårt för att läsa och skriva, men för mig är det raka motsatsen. Så fort jag ser ett ord så ser jag precis vad det står utan någon större ansträngning. Och sen har jag väldigt lätt för att stava. Jag kan stava nästan vad som helst egentligen. Ja, det är det här med att vara social. Till exempel så har jag en väldigt stor familj. Så ibland på midsommar eller jul så samlas vi allihop. Då händer det oftast att jag bara går iväg och sätter mig i ett hörn och är för mig själv. Eller så umgås jag bara med 2 eller 3 personer som är där. Men min familj vet om min diagnos och det gör inte så mycket. Ja, jag är väldigt noggrann och så. Jag vill alltid göra ett ordentligt jobb och jag slarvar inte. Och jag är bra på att se detaljer som ingen annan ser. Socialt samspel och kommunikation tycker jag är jobbigt. Och hur man ska starta ett samtal, börja prata med någon och avsluta ett samtal. Och vad man ska säga, hur man ska använda sig kroppsspråk och allt sådant. Jag känner igen röster väldigt bra. Som musik till exempel så kan jag bara höra liksom första takten. Eller om det är någon serie så bara, men det är ju den personen som har varit med i den serien och den där serien. Jag säger att jag har Tinder eller
Nej, men skämt åsido. Nej, men just att vara delaktig i någon och ha man att prata med faktiskt. Och det har jag några stycken som jag har på plattformarna då. Så att det känns ändå lite tryggt. Och när man får vara med och jobba med någonting projekt. Då är man ju delaktig och då får man en helt annan energi och ork med någonting som man tar för sig. Man säger som att ja, laga mat eller så enkelt som att gå upp ur sängen. Att man ska kunna delta i samhället, göra precis samma grej som alla andra. Och att det inte ska vara hela tiden att det ska styras av pengar hela tiden, utan att man ska kunna leva som vem som helst liksom. Delaktig känner jag liksom att jag får, om jag får vara den jag är. Utan någon annan som säger, som vill ändra på mig och säger att jag ska skärpa mig och liksom så vara mer normal. Då känner jag mig inte delaktig. Men om jag får vara den jag är, precis som jag är, då känner jag mig delaktig. I den här, sådana här sammanhang till exempel, här är det ingen som säger åt mig att jag ska vara på ett annat sätt. Också att få det stöd man behöver i vardagen, det känner jag också är delaktighet för mig. Ja, jag känner mig delaktig just nu. Att få vara med här, träffa nya människor, få vara mig själv. Jag känner mig delaktig på mitt jobb och på våra träffar i Kulturfrämjandet. Jag känner mig inte så delaktig överhuvudtaget. Jag känner liksom att jag känner att ingen tycker om mig. Jag känner mig ensam, jag har ingen att vara med, liksom förutom min pojkvän då. Men annars känner jag mig liksom inte delaktig överhuvudtaget. Och inte liksom få känna att man får höra positivitet, att man får höra att man är duktig, bra. Jag är ju alltså delaktig i många olika sammanhang. Alltså typ, att det måste alltid gå vidare på någonting. Allt behöver inte vara i samma bubbla. Ja, liksom att man ska få känna liksom att man är en av alla andra miljoner människor, liksom att oavsett med diagnos eller inte diagnos, liksom att vi är lika mycket värda allihopa. Och i gruppen, studiecirkeln eller vad man ska säga, eller, så känner jag mig glad att få träffa nya vänner och få känna mig inkluderad i den här gruppen. Om man inte får den hjälp som man behöver, så blir det att man inte blir delaktig, för då kan man inte funka som alla andra. Jag skulle vilja att min kontakt med min familj skulle bli bättre. Och jag skulle vilja ha ett arbete med mer lön. Alltså just nu i mitt liv är ju lika bra som den är. Men jag vill ju att hela världen ska... alltså jag vill att den ska må bra. Jag tittar ju mycket på nyheter ibland. Det händer ju så mycket runt omkring i världen som man tycker att det inte ska vara. Ja, det är väl eftersom jag bor i en ort utanför stan, så skulle jag ha bättre möjlighet att ta mig in till stan eller få åtminstone mera resesättning när man är mycket i daglig verksamhet, för att jag får helt enkelt betala för att komma hit, och det är inte så rolig ekonomi och att man inte får ersättning, och det är väl också en del av delaktigheten som vi pratar om då. Jag skulle vilja att barn lärde sig om diagnoser och så redan i skolan. Så de lär sig i framtiden att det finns människor som har det annorlunda. Att det inte, och inte blir så förvånade över det när de är vuxna. Inte bara diagnoser utan även, jag vet inte, olika annat, religioner och traditioner. Och även, ja, får jag säga, sexuella läggningar kanske. Typ att det finns människor som inte tycker och tänker på samma sätt. Jag håller också föreläsningar om autism, och en dröm är liksom att jag ska kunna försörja mig på att åka runt och föreläsa. Det finns så mycket okunskap om autism ute i samhället, och arbetsgivare kanske inte vågar anställa personer med autism för att de är osäkra på vad det är och liksom har någon specifik bild av hur en person med autism är. Och därför hamnar vi ofta utanför arbetsmarknaden. Ja, jag fick reda på mina diagnoser väldigt sent.
Så att det hade jag gärna velat veta tidigare. Jag har bott i 2 andra kommuner och där har det varit lättare att få hjälp än där jag liksom bor nu. Det tar längre tid och de kan tycka att nej, men det behöver inte du liksom. Den hjälpen, men det har inte varit några konstigheter när jag har varit i de andra städerna. Det spelar ingen roll var man bor i landet. Man ska inte behöva flytta till en annan kommun för att man får bättre hjälp där liksom. De som tar viktiga beslut, att de inte sitter bakom ett skrivbord utan att de följer med ute i verkligheten. Om jag fick ändra på någonting så skulle jag vilja ändra på sjukvården och få den hjälp som jag tycker att jag själv behöver och många andra har rättigheter till att få. Robin? Kör vi. Jaha, vad har du för problem? Jag är här för stress mot magen. Jag kan bara något intyg på någon medicin. Mm-hmm. Medicin säger du? Jaha. Jag kan skriva ut något recept på något lugnande. Typ... ja, någonting som jag kan be från apoteket och så får jag höra av dig om det finns något annat som du känner med problem och så. Men om inte medicinen hjälper då, vad gör jag då? Ja, inte mina problem. Ja, men någonting måste ni göra för patienterna. Nej, utan vi kan inte göra så mycket mot osynliga diagnoser utan vi kan inte göra någonting. Vi har inte de resurserna här. Okej. Okay. Kom in. Slå dig ner för all del. Tack. Doktor hey. Hjärtkraus här. Hej. Ja, får jag fråga vad du har för besvär? Jag har ont i magen och stress. Jag kanske behöver något intyg eller någonting. Oj då. Men först måste vi nog göra som med allting utredningar och så för att se vad som är för fel på dig. Och sen kan vi skicka dig till experter och så som kan... fixa det här och se om du kan utreda mer vad som kan vara problemet. Så om jag skickar en remiss till Sahlgrenska så får du all utredning du behöver här och intyg. Så ska jag kontakta Försäkringskassan också. Ja, det låter jättebra. Tack så jättemycket. Ja, inga problem här med. Bara jag blir frisk så låter det bra. Jajamän. Vårt mål är att alla ska bli friska här på... våra klinik, så du är varmt välkommen tillbaka. Tack så jättemycket. Tackar. Vi vill ha fri kollektivtrafik eller rabatterat pris med oss inom LSS. Lagen om särskilt stöd. Jag tycker det är ett jättebra förslag som du har här att en fri kollektivtrafik, är, då skulle vi fler åka. Ja. Det är jag helt övertygad om. Och vi vill naturligtvis jobba för att det ska bli så. Kanske för alla grupper i samhället hade varit det allra bästa. Men det kostar också ganska mycket så vi måste ju ha in pengar. Men vi har ju också jobbat för att det ska vara fri kollektivtrafik för äldre. Och det har vi infört. Och vi driver också frågan att det ska vara för yngre då, ungdomar. Och ni är ju en jätteviktig grupp här också. Så att det blir kanske vår nästa fråga som vi tar med oss i handlingsprogram. Bra. Rabatterat pris har man ju till ungdomar, studenter. Mm. Man har det till pensionärer. Sen kan man naturligtvis tänka sig införa man ska ha en grupp för LSS och en för någon annan och en för en tredje och en för fjärde. Det blir lite knepigt. För då, samtidigt är det ju så att man pekar ju ut vissa grupper då att och jag kan inte se att det är en fördel. Nej. Jag kan se det som en nackdel. Första gången jag får den här frågan. Ja. Det är bara det att det kostar ju en del för oss att åka i kollektivtrafiken. Ja. För biljetterna är ganska dyra. Ja. Är det så att ni har mindre pengar än andra? Ja, det har absolut. Ja. Det är därför vi ställer frågan. Ja. Så finns det arbetslösa, då ska de också åka gratis kanske? Och som också du förstår lite vad jag menar va? Och jag vet barnfamiljer där de går på knäna idag, de är också dåligt ställt idag på grund av alla ökade kostnader och så vidare. Alltså det där är en jättesvår fråga. Varför prioriteras inte frågor som rör oss inom LSS? Det är en bra fråga kanske.
Ibland kanske det prioriteras, men jag förstår att ni upplever att det inte prioriteras. Jag skulle nog vilja säga att jag tror att det är okunskap. Oförståelse. För att man inte vet vad det är ni behöver och vill ha hjälp med. Och då blir det nog lite svårare att prioritera de frågorna. Men jag kan stryka under på att jag tycker det är jätteviktigt. Och jag är beredd att prioritera era områden och era frågor. Absolut. LSS-frågor kanske inte ska prioriteras i förhållande till andra. Men LSS-frågor är otroligt viktiga. Och det är jätteviktigt att de här frågorna tas om hand. Jag kan säga att jag lyfte två LSS-frågor senast i förrgår när vi hade socialnämnden. Det hade kommit kritik mot ett LSS-boende och det ska vi hantera och behandla. Och sen är det så att kommunen också nu riskerar att åka på en sanktionsavgift på 696 000 på grund av att man har missat en sån här fråga. Och det där är jättesvårt därför att... För det måste ju skärpas eller så. Jag upplever som att vi behöver fler LSS-boenden, ja. Sen om du kallar det för prioriterat, det vill inte jag säga. Jag bara säger så här att här är en grupp människor som vi måste hjälpa och ta hand om som är utsatt. Och då tycker jag det är viktigt. Hur kan vi underlätta för oss att få en jobb? Jag har ju ett vanligt jobb också. Jag jobbar på Handels fackförbund. Och vi har ju mycket samråd när personer behöver komma ut i olika åtgärder. Det kanske börjas med praktik för man ska känna sig för om det är någonting man trivs med. Och vi jobbar också lite mot kommunen här. Det kan jag tänka att många av er kanske har varit involverade. Att man liksom kommer ut på olika arbetsplatser för att ha någonting meningsfullt att göra. Och framförallt lära sig yrke. Nu vet jag inte riktigt vad ni gör. Jag känner inte er så. Men just i min roll som handel så är vi ju väldigt för det här att man ska komma ut och vara i sysselsättning. Och kommer man bara in någonstans så kan det ju liksom vara att man kan få ett jobb där sen, kanske med ett stöd och så, för att man liksom inte ska behöva liksom skynda sig och jobba ihjäl sig, utan man får liksom jobba efter sin förmåga. Och det hoppas jag verkligen liksom att ni får liksom komma ut någonstans och liksom ha något meningsfullt att göra. Det är ju en av Socialdemokraternas viktigaste frågor, så är arbete för alla. Och alla grupper och i alla situationer i livet. Så det jobbar vi ju stenhårt för. Och jag tror samarbete med olika parter, på det sättet kommunen kan påverka och stimulera och också ge stödåtgärder. Där har vi flera saker som vi jobbar aktivt för att det ska fungera så att också alla kan få arbete. Hur kan det som inte ens har träffat oss ta viktiga beslut som påverkar våra liv? Vi vet vad som är bäst för oss. Ja. Nej, men utformningen av LSS-boende vet jag inte om ni blir kontaktade. Det tycker jag skulle vara viktigt. Vi har något som heter kommunala tillgänglighetsrådet där jag sitter som ordförande. Och det är en referensgrupp för socialförnämnden. Och där tar vi ju in olika synpunkter. Och jag har suttit med ett arbetsgott idag på förmiddagen och diskuterat de här frågorna. Och jag tycker det är viktigt att ta in synpunkter. Frågan är bara hur man ska hitta formerna, för den ena kanske tycker så, den andra tycker så. Ja. Men att man ska vara öppen för en dialog med de människor som berörs av de här frågorna, det tycker jag är grundläggande viktigt. Nej, men det blir ju vår uppmaning till dem. Ja. Att kom hit och träffa er. Möt olika grupper i samhället där de befinner sig och i de situationerna. Så att det tar vi med oss och sprider vidare. Varför minst en månad planering för en ledsagare för aktivitet? Får det inte mycket och snabbare, menar vi? Jag kan inte svara på det. Nej. Alltså en ledsagare en månad, jag vet inte. Du menar att nu ringer jag behöver ledsagare, då ska du komma om 5 minuter, det är så du tänker? Det var nog inte så frågan vi ställde. Nej. Om det händer någonting, man får reda på att man vill gå på bio. Ja, okej. Okay. Så menar att man vet det en månad innan. Ska jag gå på bio imorgon så kan jag ju inte vänta en månad. Nej. Och ska jag vänta en månad så är det en annan film som går. Det blir lite knepigt alltså. Mm. Ja. Jag gissar att det finns en orsak till varför det tar så lång tid. Jag kan ju ta reda på det. Men det är lite förvånande kan jag ju säga. Ja. Vi tycker inte att FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna följs alltid. Utgår ni politiker från dem när ni tar fram förslag?
vi ska göra det, men det står ingenstans liksom, att i det här beslutet så har vi tagit hänsyn till de mänskliga rättigheterna. Det ska man göra ändå, mm. så att säga. Men visst, jag kan tänka mig att det sliras på det ibland. Mm. Det skulle jag nog säga att det gör. Den diskussionen förs inte, och vi tar det lite för givet, och det tycker jag, det ska vi inte göra, utan vi ska tänka efter och vi ska fundera. Ja, det gör vi nog oavsett vi är medvetna om det eller inte, därför att du har ju FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna, och det är ju liksom grundläggande att alla människors lika värde, det ligger liksom till grund för alltihop. Tillgängligheten och jämställdheten, vi har ju FNs barnkonvention som har blivit en lag och så vidare, som implementeras eller som läggs in i vårt samhälle. Och detta måste vi ju följa. Men du vet hur det är, människor är människor, och det mänskliga faktorn gör att ibland blir det inte riktigt som man vill eller hoppas eller tänker sig. Men målet är ju naturligtvis att man ska följa FNs deklaration om mänskligheten. Jag skulle vilja säga att Sverige är nog ett av de länderna i världen som ligger bäst till när det gäller detta, när det gäller de här frågorna. Det skulle jag nog vilja påstå. Ja. Om du får säga tre ord om vad som händer i din framtid? Det var knepigt. Självständighet kanske. Jag skulle vara bättre på att klara mig själv. Frihet. Kunna visa öppet vem jag är. Utan att behöva skämmas. Ja, det var nog det jag kunde komma på just nu. Jag höll på att skriva en barnbok, så att det var min dröm att få den utgiven någon gång. Den handlar om en flicka som har autism. Och sen har hon en lillebror som inte har autism, och det är liksom ur hans ögon han ser på henne och så. Jag är programledare på Sveriges Television, eller på TV4 för den delen. Det är de två största mediekanalerna, och det är de som jag vet att man når flest ut till. Så att det är min framtid som jag vill jobba med. Ja, den hjälp som jag anser att jag har rätt till vill jag ju ha. För att det ska bli så självständigt liv som möjligt, utan att man ska behöva utnyttja sina vänner eller familj. Att man ska inte bli frågasatt, att de tror att fast det inte syns, det finns ju ändå. Man vill ju att vara som man är, och det är viktigt att man ser ut som man är. Man ska bli älskad för den man är, liksom. Det ska inte ha. Och yttre skalet är inte det man ser på, utan det är din insida. Det är ditt hjärta och det är din sida. Det är det som räknas. Om jag fick chansen att prata med mitt dåtida jag, skulle jag nog säga: försök inte vara som alla andra. Du är perfekt precis som du är, och glöm aldrig det. Att livet kommer bli bra även om man får en diagnos. Se liksom vad du har åstadkommit nu, så mycket bra som du har gjort. Ska jag leva som jag vill? Jag vill känna att jag lever, veta att jag räcker till. För alla människor, oavsett förutsättningar i livet, så är det av allra största vikt att ha en självklar plats och ett sammanhang för att kunna bli delaktig och känna trygghet. Att samlas kring ett samtal, att lyfta en fråga och ha en pågående dialog. Beslutsfattare behöver lyssna på alla sina medborgare. Vi vet bäst vad vi behöver eller saknar i våra liv. Vi kommer fortsätta driva frågor som rör vår vardag, utbilda andra om olika diagnoser och öka kunskapen för att skapa bättre förutsättningar så att vi med funktionsvariationer ska kunna vara delaktiga i samhället på riktigt.